skåda eh, 1990 års nollning. Och årets uppgift var att göra den trojanska renen. Och det kommer att bli ett fantastiskt äventyr. Och hela kvällen kommer att gå i norrländskt hem. Men först måste vi titta lite grann på väderleken genom årets begivenhet. Du kör nu. Ja. Jo, sen var det en sak. Årets rekordtid har vi chockat till. Vad ska det användas till? Får vi veta det? Ska vi gå på kör. Brottsregistret? Kör nu då. Nej, kör. Vänta. Du ska säga vad du heter för. Vänta, nu får jag. Säg ditt namn bara. Vänta. Jag heter Johan. Vänta. Jag har tappat chefen här. Är det inte autofokus? Jo, men det är det som är problemet. Nu kör vi. Ja. Johan Lundgren heter jag. Och jag heter Peter Barnes. Kan vi inte bara gå? Jo då. En gång till. Vänta, stå stilla. En gång till. Matilda. Ja. Hejsan, jag heter Peter Kramer. Håkan Ederholt. Du måste stå stilla en sekund först. Ja. 65-02-12 Monica Lien. Vad ska det användas till? Ja. Elisabeth. Ja, kom igen. Hej, jag heter Pernilla Döse. En gång till, det hörs inte. Höger. Hej, jag heter Pernilla Döse. Tack. Nej, jag heter Peter med Carl Forslund. Hej, Mårten Ritfeldt. Lars Eriksson heter jag. En gång till, jag var inte med. Lars Eriksson heter jag. Ja. Repay. Var du med? Ja. Var alla? Thank you.
Jag får gå på. Röd.